60 at 46. Säger den. Para ihop graferna och färdsätten. Kickboard, bil och moped. Så har vi A. Kick. Nej, men seko. Board. Och den ska det vara bil. Och sen vi har moped. Så vi kan tänka att kickboardet är den som är segast då, om man säger så. Det måste vara A. Den hinner inte så mycket. Bil kanske är det snabbaste, så har vi C. Och sen moped är det B. B-frågan. Skriv en formel till respektive graf, så har vi A först. Så vi kan tänka kanske hastigheten på den är, vi har hastigheten först, vi är lika med 50 kilometer i 5 timmar, så har vi 10 kilometer i timmen. Så det här är hastigheten, så har vi y är lika med hastigheten 10x. Och i B då, tittar vi på hastigheten och vi kan titta på 5 timmar fortfarande där. Eller 2,5 också, det är okej. Men 5 timmar, den hann 150 redan kilometer i 5 timmar. Så har vi 30 kilometer i timmen. Så har vi y är lika med 30x. C. Jag vet inte vad vi ska ta. Där, exakt där. 2,5. Så har vi V är lika med 150 kilometer i 2,5 timmar. Så om vi fördubblar det. Så har vi 300 kilometer i 5 timmar. Så har vi 60 kilometer i timmen. Så har vi y är lika med 60x.